Radio Tinnitus. Hjertet. På grunn av vi morse. Vi hører signaler vi ikke forstår, som vekker känslor vi ikke formår. Som et norrsken och sovande ugla, träffar av splitter mitt i en mening. Det finns innebörd och den är oerhörd, men den drabbar oss mest med sin försening. Solsystem till nervsystem, 15 sekunder. Grishals. Mina problem har skaffat sig egna drömmar. Mitt synsätt har spruckit upp och fått nya lösa sömmar. Solsystem till nervsystem, 15 sekunder.